Nu ska vi göra ett till försök att anropa Jesper Börjesson i Älmhult som står redo med kommunstyrelsens ordförande Eva Balovare nu. Hur är läget, Jesper? Berätta. Hej igen. Ja, nu har vi förflyttat oss till kommunhuset här i Älmhult. Det är ju fortfarande mörkt och det regnar här, så det är inte så mycket folk ute. Men Eva Balovare är det, kommunalråd från Socialdemokraterna. God morgon, Eva. Hur har de närmaste timmarna varit för dig? Hur har du tänkt? Ja, det har varit ganska intensivt på ett vis. Det är många som har hört av sig, beklagat sorgen för Älmhult och mycket medial uppståndelse. Mm. Men du, hur kommer ni gå vidare och hedra Ingvar Kamprads minne nu då? Idag så kommer vi att börja med att flagga på halvstång och ikväll på kommunfullmäktige sammanträde så kommer vi att ha en tyst minut. Sen får vi fundera framöver på hur vi ska hedra vår hedersmedborgares minne. Mm. Och det kommer säkert bli något stort helt enkelt. Det har vi inte planerat ännu, men någonting kommer vi att göra. Du bor här, jag har växt upp här. Alltså 4 000 till 4 500 människor jobbar ju på IKEA i Älmhult. Det här bor ungefär 16 000 i kommunen. Det är ju otroligt egentligen. Alltså, går det att beskriva vad IKEA och Ingvar Kamprad betyder och har betytt för Älmhult? Det är nog ganska svårt att göra det, för IKEA är otroligt viktigt för Älmhult. Jag brukar säga att vi går hand i hand med IKEA. Utan IKEA så hade inte Älmhult sett ut som det gör idag. Och IKEA hade kanske inte sett ut som det gör idag utan Älmhult heller. Men alltså, är det en bra symbios så att säga? Drar ni nytta av varandra? Ja, vi drar nytta av varandra. Jag tycker att vi har ett bra samarbete. Jag träffade Ingvar Kamprad när han skulle fylla 90 och då pratade vi lite grann om framtiden. Och han pratade ofta liksom vad som skulle hända när han inte fanns längre och sådär. Nu är den dagen här och han var ju lite orolig för IKEA, eller Älmhults roll för IKEA så att säga, i framtiden. Känner du en oro för att IKEA nu ska kanske flytta delar av verksamheten från Älmhult? Nej, jag känner ingen oro för det, för att jag förstår att platsen Älmhult är väldigt viktigt för IKEA. Men samtidigt så vill jag ju säga att jag är både ödmjuk och lyhörd inför de svårigheterna det kan vara att driva ett så stort företag på en så liten ort som Älmhult är. Ja, det måste väl krävas att man har gott om bostäder, det är kommunikationer och kunna erbjuda ett sådant företag den typen av saker. Kan ni det idag? Precis. Alltså vi har en stor bostadskö och vi har människor som vill flytta hit och det är en utmaning för oss samtidigt som vi jobbar hårt för det. Mm. Du träffar ju Ingvar Kamprad flera gånger, inte bara egenskap av kommunalråd. Du har jobbat länge inom vården här i Älmhult och träffat många gamla och så. Och det var ju någonting han verkligen brann för, inte bara liksom IKEA utan även ålderdomen på något sätt. Kan du berätta lite om det? Alltså jag kommer ju minnas Ingvar Kamprad för de insatserna som han gjorde just för äldrevården i vår kommun. Och jag så har jobbat som distriktssköterska och träffat många äldre Älmhultsbor. Och när man lär känna dem så nästan alla, eller i princip alla, har en historia om Ingvar Kamprad. Och många är otroligt stolta över att ha fått arbeta tillsammans med honom. Och de är glada när han har kommit och skänkt till exempel cyklar till äldreboendena. Och i några år så har man haft ett stort kalas för alla som har bott på våra äldreboenden. Och alla har varit så glada när de ska åka dit. Ja, Eva, tack för att du var med oss idag. Ni ska alltså hedra Ingvar Kamprad med en tyst minut i kommunfullmäktige ikväll. Och här är flaggan på halvstång, ser man utanför här i mörkret nu. Och det är kondoleansböcker och sådär. När vi kommer tillbaka sen så nu ska vi förflytta oss till IKEA-museet. Och då ska ni få träffa en av IKEAs absolut högsta chefer som känner Ingvar sen gammalt. Och som nu ska berätta lite grann om hur IKEA ser på en framtid utan sin grundare. Jenny. Tack så mycket för det, Jesper. Vi ska tillbaka till Älmhult alltså lite senare.